morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har haft lite egen tid här på morgonen idag. Alltså jag kände verkligen att jag behöver verkligen bara få vara i fred lite grann. Och nu börjar, alltså, vad är det med mitt öga? Så här var det, så här blev det förra gången jag och så här med, herregud, i min förra vlogg, ögat började rycka och sen började jag ha problem med att prata. Och nu har det varit likadant. Det jag skulle säga var att jag kände verkligen i morse att jag behöver få ha lite egen tid. Så att Oscar har varit ute med barnen. Jag har fått göra ordning mig för en gångs skull. Jag har satt på mig andra kläder. Jag har gått i pyjamasbyxor i 2-3 dagar nu. Jag har tagit på mig kläder, lite smycken, fixat håret. Du vet, när man får sitta framför så här för spegeln, lyssna på någon podd och bara så här i lugn och ro. Nu för tiden sminkar jag mig med barn i knät liksom. Så att nu ska jag bara, jag såg att, för jag har ju en tjej som heter Caroline som fixar mina vad ska jag säga, hon fixar undertexterna till mina videos. Jag är ju alltid så sen med att bli klar med mina videos, så att texten kommer alltid upp lite senare. Så ja, jag ska lägga till undertexterna nu. Jag får ju bara ett dokument liksom, eller så här, som jag lägger in jättesnabbt. Men alltså vilket jobb det är att lägga till text på videos. Kolla, jag snackar ju så mycket. Eller jag kanske inte snackar så mycket mer än någon annan. Men kolla hur mycket text hon har lagt till. Oj, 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 oj. Ibland när jag babblar för mycket så tänker jag på henne. Och tänker att stackars henne som ska texta allt det här sen. Hon får ju såklart betalt. Alltså det är inte så att hon, hon får ju betalt såklart i alla fall. Publicera. Undertexterna är inlagda på senaste videon. Och jag har feelings idag. Jag har julfeelings. Även fast det ser ut så här. Vart är snön? Kylan? Frostiga morgnar? Men jag har ändå feelings idag. Det känns som att det kommer bli en mysig dag. Vi ska baka lite grann. Och vi tänkte att vi skulle ut i skogen och kanske kolla efter en gran. Vi får se vad vi hittar på. Men det känns... Vi ska mysa till det ordentligt idag. Det har jag bestämt. Är du monster? Jag vill på monstret baka. Ska ta och julbaka lite här hemma idag till i helgen. Är det inte andra advent i helgen? Eller kanske är det redan andra advent hos er nu? Och ha lite mysigt, familjen, i dessa tider. Så vi ska baka Rocky Road. Så den här videon är i samarbete med världens bästa Fassers ögon. Och deras grymma produkter. Så att vi ska baka här, jag och barnen. De är redo att ha smakat på allt redan. Vispa smör och strösocker, ljust och pösigt. Så! Ja, du ska också få smör, Taisia. Jag hade ju glömt att ta ut smör så att det blev rumsvarmt. Så att jag har hyvlat smöret på hög så här. Då tinar det mycket fortare. Så att det ska vi ha. Vem är det som har kakao? Jag. Två. En. Två. Allting. Nej, vänta. Ska vi inte ha i ägg? Varför då, mamma? Ja, det kan man ju fråga sig. Nej, jag skulle ha ett ägg åt gången. Oj. Men det går bra. Mamma. Och elvispen gick sönder. Släng den i elvispen. Nu har vi bara en visp på. En. Och två. En. Har två. Två. Tre. Fyra. Vad är ditt favoritgodis?
lätt. Men ni får inte stoppa in någonting som ni har slickat på, vet ni? Mamma. Var så duktiga. Kolla bara. Alla de här ögonprodukterna är perfekt för all typ av bakning och de finns i de flesta matvarubutikerna. Perfekt när man vill ha högsta kvalitet. Tips till julbaket. Kolla. Kan jag få slicka den där sleden sen? Kanske det. Snälla. Wow. Nej, så blir jag. Bra. Mm-hmm. Nu ska den här in i ugnen, 30-35 minuter. Perfekt! Jag har kommit på nu att jag skulle ha i lite... Choklad! Ja! Tanken var att jag skulle ha sån här bakchoklad i smeten, men nu glömde jag ju bort det. Det var ju lite stressigt här. För att få ännu fylligare, för det här har ju riktigt härlig choklad, riktig chokladsmak liksom. Så att den här jag tänkte att ha i smeten. Sen finns det ju också ljusvariant och även block. Och block är ju sån här som man kanske spritsar uppe på eller gör så här små chokladfigurer och grejer. Men den här ska vi ha i den här fudgen uppe på sen. Och sen tänkte jag också att vi ska ringla vit choklad uppe på sen också. Jag lägger också en länk till det här receptet i infoboxen under den här videon. Nu ska vi göra den här fudgeglasyren. Tvätta händerna. Vi ska ta och göra den här fudgeglasyren nu. Och då ska man koka ihop grädde, mjölk och sirap. Och sen ska man blanda i premium mörk choklad. Finhacka den i den varma gräddmjölken så att chokladet smälter. Barnen tog en näve Dumle och skulle ta en paus. Så skulle de komma tillbaka när vi ska lägga på... allt göttigt uppe på fudgeglasyren sen när klockan är färdig. Alltså det är ju så här det blir när man bakar med barn. Men det är ju det som är lite mysiga också. Alltså det blir ju kaos. Det är kaos. Det är ju kul också. Alltså jag minns ju när jag var liten och bakade med min mamma. Alltså jag har ju lärt mig så himla mycket av att få ha varit med i köket. Och så trots kaoset, låt den få vara med. Alltså vi försöker ju... alltid att låta dem vara med. Alltså de är alltid med när vi bakar. Och de är ofta med när vi lagar mat. Det är liksom lika bra att börja tidigt. Så kan man ju ha i princip allt man gillar. Vi ska ha Kina snacks. Och sen tänker vi att vi ska ta lite Dumle original, pistagenötter, salta jordnötter, lite flingsalt för att jag älskar allt tillsammans med salt. Och sen ringla lite vit choklad över sen när den har stelnat. Det tror jag blir super super gott. Är det någon som vill lägga på toppingen? Kom då! Ja. Oj. Kom! Ja. Vill ni hjälpa mig? Eller vill ni bara äta alla goda grejer? Ja. Okej. Okay. Äta alla goda grejer. Okay. Får du bre ut dem så här lite fint? Där ja. Bra, Svea. Vad duktig du är. Och sen ska vi ha marshmallows på. Ta inte mycket marshmallows. Kolla vad fin den blev då. Jag har också marshmallows. Tror ni att det här blir gott? Vi har glömt en grej. Kina ska vi ha också på. Ja. Kina snacks heter de ju. Kolla. Oj, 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 så gott. Oj, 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 så gott. Ja. Maxad topping. Jag glömde lite.
lite flingsalt här på tänkte jag att jag skulle ha också. Tack för hjälpen. Varsågod. Duktiga ni var. Varsågod. Nu ska kakan svalna i kylen och sen ska jag ringla vit choklad över den. Åh, det kommer bli så himla gott. Och glöm nu inte att köpa hem Fazers ögonprodukter till julbaket. Det är ju stor skillnad att välja grymma kvalitetsprodukter framför andra produkter. Så att det är ett stort tips. Nu behöver vi vila ett tag, tror jag. Jag tänkte jag ska ta och rå om mina palettblad lite grann. Så jag är ju ingen palettblads fantast faktiskt. Jag tycker vissa är väldigt fina. Den här tycker jag är väldigt fin. Den där. Men annars tycker jag palettblad är roliga för att de växer fort. Det händer mycket. Det är svårt att ta död på dem liksom. Så nu tänkte jag att jag ska plantera om dem lite grann. Jag har ju en här inne på badrummet som jag vill ska bli så här jättelång. Kolla den här ändå. Som har lyckats växa sig så här stor. Den här lilla pyttekrukan. Jag satt ju bara i typ 2 små skott i den här. Så. Svalnat. Så jag tänkte jag skulle ringla lite choklad på den här. Sådär. Smält. Och så brukar jag ta en sked så här. Och bara, ganska mycket på skeden. Och bara så här. Ganska snabbt. Så att det liksom, och det kommer komma utanför. Men det blir jättebra. Vi ska ut i skogen och leta efter gran. Kanske en gran till gården. Lite granris kanske. En liten gran till vardagsrummet. För det här har vi inte plats att ha någon. Och sen har vi ju... Ja, skitsamma. Jag ska göra lite varm choklad i alla fall och ta med. Jag brukar blanda ihop kakao, grädde och socker i kastrull. Värmer upp det och vispar så att det inte blir någon klumpar eller att allt löser ut sig. Och sen har jag i mjölken... Och värmer upp till den temperatur jag vill ha. Och sen bara häller på termos. Så är det klart. Superenkelt. Supergott. Jag kan skriva exakta receptet jag använder i infoboxen under videon. Om ni också skulle vilja göra det. Nu då, Svea? Inte blad. Vad ska vi hämta i skogen? Godis. Nej. Blad. Nej. Gran. Gran, ja! Bra, kom. Vi hämtar fyrhjulingarna. Förra året tog vi kälke med. Och i år tar vi fyrhjuling med släpp. Vi gör det väldigt lätt för oss i alla fall. Bra, du är bäst. Hon är bra. Ska du vilken mysig mässa du har då? Ja. Ja. Då letar vi gran då. En fin, mellanstor, grön, tät gran. Vi väntar, mamma. Ni skulle ha sett vår första julgran. Den slår vi aldrig. Och sen har jag ju lärt mig också att man ska ta en lite mindre gran än vad man tror. För den blir alltid superstor när man kommer in med den sen. Precis. Jag har för mig att jag åkt förbi här och sett att det är några fina... Typ, där. Det är ett gäng där, men...
försiktig med. Då är det där, fast den kanske är väldigt bred, är den det? Vi kan inte ta den första bästa, eller? Vi måste ju leta lite, va? Men jag vill åka och du håller i den. Så gör vi. Här, kolla den här. Den är ganska fin. Den är väldigt bred. Mm. Var det? Just det, den vi kollade på som var bred. Jag ska ta den. Men mamma, jag vill äta nu! Ja, ja. Här har mamma gjort i ordning. Mysigt, va? Jag tar den här vägen. Och så lite grädde på toppen. Oh, wow! Sätter du dig där? Åh, så den där. Jag har lagt den där. Jag hör det. Ja, väldigt gott. Mm. Och självklart så är vi ute i vår egen skog och tar gran. Så att ingen tror att man bara kan gå ut och sno en på någon annans mark. Det var väldigt bra, va? Nu får vi ställa granen på tork innan vi får ta in den. För den är så blöt nu. Det har regnat, så vi får torka in i garaget. Det ser ut som att det var ett MVG-poäng på den där. Kan du inte gå runt? Jag fuskade ju lite sist när jag satte upp det här skåpet för att jag har dåligt tålamod. Så att jag satte upp det innan det var färdigmålat. Så jag såg nu i ljuset att jag behövde måla lite mer på luckorna. Och sen hade jag inte målat undersidan alls. Den syns ju. Nu blir det bra. Ska hålla på och slår i såna smidda spikar i taket. Vi har faktiskt satt upp hela taket, det kan jag visa er. Okej. Bara 100 kvar. Det är dags för middag. Idag ska vi äta jaktlåda, heter det. Jag har aldrig ätit det, jag minns inte ens vad som är i. Jag minns bara att jag köpte hem ingredienser i det här. För jag frågade er på Instagram om tips. Och det var jättemånga som skrev just jaktlådor. Och tänkte att får jag väl lov att testa det då. Så det ska vi göra idag. Samla lite energi. Alltså idag har det varit en sån dag som... Alltså spisen har krånglat. När vi skulle baka så fick vi flytta in. Som tur är så har vi fortfarande vår gamla spis kvar i vardagsrummet. Kaosrummet just nu. Vi fick flytta in den. Och när vi bakade för att det var något konstigt med våran ugn. Sen flyttade Oskar tillbaka den och nu funkar den igen. och klockorna. Det här är så konstigt. Både köksklockan som vi brukar ha här på väggen. Där. Och sovrumsklockan har krånglat de senaste dagarna. Samma fel. De bara typ helt plötsligt så här. Alltså jag har ju bytt batteri också. Det är det som är så konstigt. Jag har bytt batteri och ändå så här helt plötsligt så står de på någon helt fel tid. Och... jag vet inte, 17 alltså. Spökar det igen? Jag vet inte. Man ska då ha färs, bacon, pasta. Okokta. Vänta, var det jag måste ju koka pasta. Det har jag glömt. 2 burkar crème fraîche. Ketchup eller chilisås, buljongtärningar, grädde, purjolök och rivenost. Verkar vara superenkelt här. Ja, men ska vi gå upp och kolla om det har kommit något från nissen idag då? Svea, kom! Ja! Va?
Inte mig och inte Svea. Men det står, ja, men vilken står det Svea på? Vilken står det Selma på då? Den här. Vet du vad det är? Nej. Det är pyssel. Kan du öppna? Kolla, man ska bygga en sån här docka och måla och ha på glitter. Ska vi göra det? Mm. Vad fick du då, Svea? Vad är det här? Öppna, mamma. Oh, wow. Stackarn, vårat bord. Finns det inga? Ska jag hjälpa dig lite? Ja. Åh, oh, nej. Och lite mer. Lite mer på byxorna kanske? Tack. Det där gav mig huvudvärk. Tung. Det här kommer räcka till idag, imorgon, övermorgon, lunch, middag. Sådär, så ska det vara in 30 minuter. Vad sa du? Mamma, kan du fylla på vatten till den här? Inte jag heller. Inte. Så, klockan 8. Vi har båda barn och precis nattat dem. Nu ska vi ha lite egen tid idag. Har vi dukat upp i vardagsrummet med lite gott, tänt en brasa, lite ljus. Vi ska, jag såg Sara Songbirds story när hon kollade på Clouds. Se den! Så jag funderar på om vi kanske ska se den. Vad är det för någonting? Jag vet inte, något sorgligt. Kolla på den här då. Jag tog lite grädde och sen så pudrar jag på lite kakao uppe på. Oskar, han vill ha glass. Banan och apelsin och chokladglass. Mm. Jag tänkte för att man kan ju äta de här Rocky Roadsen precis som de är. I små bitar. Men jag tänkte att det kunde vara gott att äta dem så här också med lite glass och grädde. Okej, är du redo? Okej. Vi ser olika oss. Jag har ju typ somnat runt 2 i flera dagar nu. Så nu, idag känner vi så här, idag ska vi lägga oss i tid. Men, så att vi har inte sett klart filmen. Men, herregud alltså. Alltså jag kunde inte sluta gråta. Jag bara grät och grät. Jag grät så att det var blöta, en 2 blöta fläckar på kudden nere. Alltså det handlar ju om en kille som får cancer och döende cancer och jag har ju en sån där, min mardröm är att jag själv ska bli så pass sjuk att jag kommer få lov att se hej då åt Sömn och Svea, alltså ta farväl. Och när jag såg den här filmen så jag kunde inte sluta gråta och gud,
tänkte jag skulle avsluta med dagens fråga. Vi kan ta den här efter min förra video. Alltså, i min förra video så drack ju jag ingefära shot. Och då var det jättemånga som skrev att det får man inte dricka när man är gravid. Undviker du mat på grund av gravid enligt rekommendationer, eller fuskar du ibland, i så fall med vad? Och jag kan säga så här. Jag fuskar hela tiden. Jag har gjort det med både Selma och Svea och nu också. Det är som sagt rekommendationer. Det är inte livsfarligt. Självklart tänker jag mig för och alltså jag äter ostar. Men jag skulle aldrig äta en ost som har legat framme i värmen till exempel. Eller så jag tänker mig för. Jag skulle inte äta någonting som är direkt livsfarligt liksom. Men jag fuskar hela tiden. Om jag ska vara ärlig. Kakan förresten. Supergod. Den är väldigt chokladig. Alltså för er som gillar väldigt mycket så här chokladsmak. Så kan jag verkligen rekommendera den. Och som sagt så kan jag verkligen rekommendera Fazers produkter. Det är de absolut bästa. Enligt mig. Tack för att ni tittade. Vi ses igen på tisdag. Eller?